Okej, okay, du vet att han är där. Grabbar, hjälp mig! Grabbar, hjälp mig! Det var en grabb. Oh my god! Otri! Han lämnar! Han blir fett ledsen. Ja, det är John, det är Johnen. Jag svettar så hårt att de lämnar. Otri själv. Vad fick du? Nej, jag fick...